Ska vi titta på några exempel nu då? Välkommen tillbaka. Värdet på ett hus har fördubblats under en 20-årsperiod. Beräkna den årliga procentuella ökningen om den antas ha varit lika stor varje år. Ni kan använda antingen, jag har skrivit där, y är lika med c multiplicerat med a upphöjt till x, eller y är lika med c multiplicerat med x upphöjt till a. Det beror på, men vi har tid, så det betyder den här som är lämpligt just nu. Så det beror på frågan. Så om vi har, om ni kan inte förstå att den är fördubblats, det låter för mycket där ute, fördubblats, så om ursprungsvärde är C, det betyder nytt värde. Om C, ursprungsvärde är C, nytt värde som är I, måste vara dubbelt så mycket, alltså 2C. Fördubblat sätter den, så har vi 2C är lika med C multiplicerar med X, vet vi inte, upphöjt till 20. Och då kan vi dividera båda led med C. Så att den här blir 1, även den här blir 2. Så har vi C är lika med, 2 är lika med X upphöjt till 20. Tar vi upphöjt till 1 av 20 där. Samma sak här också, 1 av 20. Så har vi den här är 1, så har vi bara X nu då. Jag kan visa min, om jag ska räkna bara, inte, jag behöver inte visa. 20 roten ur 2 är 1,035 istället. 1,035. Men den här är bara förändringsfaktor. Jag brukar skriva FF, förändringsfaktor. Det är inte procentuella ökningen. Den procentuella ökningen får vi genom att subtrahera 1,035 från ursprungsprocentuellt då, det är 100%, 1,0. Så får vi 0,035 som är motsvarar 3,5%. Om ni förstår inte vad jag gör det här, ni kan använda er miniräknare så här. 2 är lika med x upphöjt till 20. Ni kan ta 20 roten ur. Om det är lättare för er. Så den här blir, de tar varandra, så har vi bara x. Och ni måste använda den knappen som finns i er miniräknare. Jag vet inte vilken miniräknare ni använder. Men den andra, den första sättet att jag gjorde det, kan man göra så här, 2 upphöjt till parentes 1 dividerat med 20. Det finns miniräknare som har funktion, bråkfunktion, så kan man bara 2 och sen klickar man till upphöjt då. Så kommer man med 2 rutor där, så där. Så skriver man 1 där och 20 där. Det går bra också. Det beror på vad ni har. Ska vi för miniräknare. Ska vi titta på nästa exempel då. Ett stort industriföretag släppte år 2010 ut 140 000 ton koldioxid. Företaget planerar att minska utsläppen med 4% per år. Beräkna utsläppen av koldioxid år 2015 om planen höjs. Så har vi Y, det vet inte vi. Vad är C? 140 000 ursprungsvärde. Vad det är A, det vet vi redan, förändringsfaktor. Om ni vill så räknar ni här 100% minus 4%. Den skulle då minska, så har vi 94%. 96, förlåt, inte 94, 96%. 96% som motsvarar 0,96. Eller ni kan göra här. Ni kan göra här. N som motsvarar 100%. Så tar jag 0,04. Som motsvarar 4% då. Upphöjt till A som är 5 år.
så 2015. Så om ni räknar det med min räknare, 140 000. Och det blir med 1,0,04 upphöjt till 5. Så har vi 114 000. 114 000. 152, cirka 114 000. 152 ton då. Eller bara 114 000 ton. Om man vill göra det till 1000 ton. Vill man avrunda den till 10 000 ton så blir det y är lika med 110 000 ton. Därför de har avrundat den här till 10 000 ton. Så den här är ungefär, allt det här är ungefär cirka. B då, det här är A. Och B, undersök grafiskt vilket år utsläppen är halverade, förlåt. Ska vi titta, jag ska visa min här nu då. Då har vi meny där, graf, skulle vi skriva 140 000. Multiplicerar med 0,96 upphöjt till x, det vet inte vi. Vilket år. Vill ni göra att ni ska skriva 70 000 där? Det går bra också. Därför det är nytt värde 70 000. Så den ska vara lika med 70 000. Så att när ni... Nej, ni ser inte det. Windows first. Och sen draw. Det ser vi inte fortfarande. Zoom. Auto. Nu ser vi. Zoom. Out. Så det blir mindre. Där träffas de en gång till. Out. Där träffas de. Vill man veta den så FM, Gissel. Och den intersection heter den. Så ungefär 17 år. Ungefär 17 år kan ni skriva där i B. Grafisk. Vill man inte skriva 70 där. 70. Exit. Vill man inte skriva där. Delete, select. Där. Du kan använda bara den. Och sen. Du ska säga Gissel där. Trycka Gissel. Och sen F6. Sen du ska kalkylera x då. X-kal. F2. Och du ska skriva. När är den halverar? 70 000. Så den berättar till dig också. Exakt samma. Så det finns olika vägar att hitta på. Det är 17 år. Vilket år då? Så skriver du här. B. Hoppas att. B är 2010. Plus 17 år. Så det är ungefär 2027, år 2027. Ja, som sagt så jag ska läsa alla uppgifterna i boken från A till C så att ni får titta. Men det är mycket, mycket bättre om ni läser dem först innan ni tittar så att ni lär er någonting. Och jag säger lycka till för det här avsnittet. Och jag hoppas att ni lär er lite från mina genomgångar i alla fall. Ha det gott!